program. Idag tänkte jag visa en klass som har skickat in, ja, vad ska man säga, lite bilder och lite kort på sig själva. Och ja, jag tänkte träffa dem idag. Så här får ni träffa dem. Så mjukt du är alltså. Ja men klassen, vart har ni varit då? Ja, det beror på hur man tänker. Först var vi i våra mammors mage. Sen så växte vi upp lite och började i skolan. Vänta, bryt! Vi var vid Tegelsmora sjön. Var fågeltornet? Ja. Hur såg det ut där? Ja, det fanns ju blommor som trodde de var bättre än vad jag var. Träd såg jag. Och lite bajs på vissa ställen. Sen såg jag ju en klasskamrat som klev i det. Såg en smutsig sjö. Så. Hur kändes det att vara där? Ja, det var roligt. Ja, jag hade den här känslan när jag ville hem. Jaså? Det var skimmen. Det var skitkul. Diska, diska! Ja, jag tyckte det var trevligast när vi åkte hem. Ja, men det tyckte väl alla. Men helt sjön kommer se ut om cirka 50 år. Jag tror vattennivån kommer höjas och speciellt med fågeltornet blir i fisktornet. Du då? Jag tror att vattnet blir giftigt. Jag tror att han kommer växa igen. Men det var ju det jag tänkte säga och bitch Meja. Nej, jag gillar vittlar. Det är roligt att vittla med.